slippa de här jäkla diskussionerna i efterhand liksom. Skulle England ha vunnit 66 eller inte? Liksom. Just nu så är det med Thomas i vårt EU-mål. Välkommen. Alltså han kommer ju sjunka som en sten. Oj, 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 oj. Jag kommer få 5000 klick på det här. Minst. Bara hos Telia ingår Spotify och Navigator när du köper nya Samsung Galaxy S3 med Telia Mobilflex. Det krävs passion för att ta sig an nya utmaningar, för att ändra spelreglerna. Men om du tror att människor är de enda som drivs av passion, tänk om. Hyundai, stolt sponsor av fotbolls-EM 2012. Such a square one, marvel of electronics and engineering. Kursen är ju både väldigt fysik och psykologi. Ja, alla i familjen har ju olika favoritprogram och ibland krockar de helt enkelt. Det är ju jag då som inte får min vilja igenom. Never ever relax! Det skulle bli kul att komma hem nu och använda de här metoderna som jag lärt mig. Sluta slå som fjärrkontrollen. Min box i hela huset kan ni se på alla era kanaler i flera rum samtidigt. What is he saying? Official sponsor of UEFA Euro 2012. Känns ju alltså inåt helvete goda sömmer till grabbarna. Just det. Ja, men trist det måste ha varit för Erik Edman och som är glutenallergiker. Just det. Med Sportbladet har du koll. Följ Niva, Back och Vemman under fotbolls-EM. Nu är det stor sommarrea i hela butiken. Till exempel en glassmaskin för bara 349. Expert, vi är vad vi heter. Lomma Falkman sjunger Evert fyller 15 år. Vi firar med färgstarka kaketröjor för bara 99 kronor. Sportiga modeller med ränder för 199. Och våra bästa kvaliteter med snygga detaljer för endast 299 kronor. Eller ännu bättre, ta tre, betala endast för två. Välj fritt bland alla varor i hela butiken. Det är som det här med bingas. Det är ju så kockligt. Men vi kunde byta lite med mer utan att det blir massa tjafs. Ni har en överenskommelse då? Ja, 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 visst. Full frihet. Hej. Hej. Nu. 320. Om ni känner för att byta lite. Bara hos Telenor kan du alltid byta morgonfritt under bindningstiden. Utan konstigheter. Välkommen in. Alltså, vilka gökar. Varför skulle vi vilja byta rum idag? Nästart. Ja, men det spelar ingen roll du säger. Om det här laget med 8 titlar. Säg inte redan att de ska vinna 9. Någon måste ju brytas. Just nu serverar vi Thomas i vårt EM-mål. Välkommen.